vad som måste du göra? Hej! Hej, välkomna! Nu är vi här i vår studio här. Och vi har lite poster här. Vi har på prinsessan, Grynet Målvig, Lars Pasgård och regi och Flack. Och sen har vi ju det här, det kollar alla på jul. Inte jag så mycket. Men vi har även tre män red västerut med Giuliano Gemma. Jag vet inte vad jag höll på att säga, Giuliano Gemma i alla fall. Som är, det är bra action och vilken... De skjuter mycket i dem, så här. Men... Försöker väl vara en... Typ en... dollarfilm. Vad sa du, Jonas? Så... va? Ja, Brooklyn, ja! Just det! Det är det vi ska prata om. Do you believe in Swedish sin? En ny bok av Richard Gramfors. Som står bakom Klubb Super 8. Och har nu gett ut den här boken med 350 posters. Swedish Exploration Film Poster från 1951 till 1984. Och Klubb Super 8 har ju gett ut både VHS och DVD på en hel del av de här filmerna. Victor Frankenstein. Raggartusen. Robin och den har jag faktiskt stämma på. Vad heter de? Det är inte Klubb Super som vet ut om. Det är några andra. Undrar om Rickard har gett ut. Eller har man fått samarbete med någon? Oj. Mats Helge. Ninja Mission. Sicke film. Skäreld. Förvandlingen. Och om du lyssnar nu. Det är i Studion Bredvid här så spelar de också musik. Så det kan bli lite bakgrundsmusik. Vi får se om det kommer in i radion. Lyssnar ni på radio där hemma? I högtalarna. På er stor tjock-tv. Och Bellamia, den har jag också hemma. Och Molly familjetikan. Rapport från Stockholms sexträsk dokumentär. Den är också på DVD hemma. Förutgivningarna. Men 350... bilder, alltså det är och posters, alltså det är riktigt den borde ni skaffa allihopa, tycker jag verkligen. Sen har de ju nu, precis nu även, eller ja, det är precis nu, boken kom precis nu, men för ett tag sedan så började de även ge ut Blu-ray-skivor också som är digitalt restricerade av Svenska Filminstitutet. Och då har ju då Kyrkoeden som är ut och kolla hur de har liksom, det är väldigt fint att de lagt som posten på med den här bakgrunden. Ser väldigt stilligt ut, måste jag säga. Och sen även rymdinvasion i Lappland. Även kallad Invasion of the Animal People. Och vad var det mer? Terror in the Midnight Sun. Och kärlek och språk. Och mer ur kärlek och språk. Och den tredje XYZ kanske också kommer på Blu-ray med tiden. Jag vet inte om de har släppt den på DVD eller någonting. Vad sa du, Jonas? Jag har lämnat band. Ja, den här. Våldsfilmer. Okej. Det är ju på min samling hemma. På mina filmer jag har. Så vi kan klippa till den. Så sätt igång den här. Så kör vi på den. Vi klipper till den. Vi får det så bra. Gå ut och köp boken. Hej, joho! Då tänkte jag visa min samling av Klubb Super 8s utegåvor. Och jag har bara en enda VS-film, men det är en fin en. 13 Demon Street, volym 2, där det är tre avsnitt med. Löven är giftgröna, iskall är lidelse, blad ur satans bok. Det är väl lite... vad var det? Boris Karloff hade ju någon serie
Och jag vet inte, evolution, hur var det då? Det var någonting. Louis Chaney Jr. inleder med orden Number 13 Demon Street. Just det är han som är här. Han pratade i den här serien. Det var en amerikansk-svensk serie, antar jag. Kanske. Precis, ja. Exakt. 1960 var det. Väldigt nice. De har, det är synd. Jag skulle ha hela den serien. Frågan om de har gett om Club Super har gett ut hela, om man har varenda volym kanske. Jag vet att på några avsnitt, någon som till exempel på den här vi kan ta här. På DVD, Rymdinvasion i Lappland, så har de gett ut är ett avsnitt med från den här serien. Så jag hoppas att till slut tar jag väl alla, hoppas jag. Väldigt fint i alla fall. Sen har vi Exponerad med Anita Lindberg. Här kommer Bergsärkarna! Så har jag Skräcken har 1000 ögon. Jag har inte sett Bergsärkarna än. De Exponerar och Skräcken har 1000. Den här är ju lite Gallio över den här. En svensk Gallio-film. Riktigt nice. Anita, en tonårsflickas dagbok. Den är också lite spännande. Det är en sex exploitation film. Kärlek, 1 till 1000. Jag får med att det var någon informationsliknande film. Eller hade jag fel med det? Nej, kanske inte var. Den har jag inte sett, den här filmen än. Men det är en sexploitation film. De har gett ut många såna filmer. Club Superdata. Så har vi Flossy. Jag har inte heller sett den. Det är många jag inte har sett den. Som jag gärna vill se snart. Men man hinner inte riktigt med. Blondin på skojarjakt. Verkar spännande. Så har vi Anaconda. En dokumentär. Är det väl. Expedition till Amazonas utforskade djungler. Rolf Blomer. En svensk långfilm. Men ja, det är väl en. Det är typ en dokumentär för mig. Ska det väl vara. Den har jag heller inte sett än. Det är långt från hälften, väldigt långt från hälften jag har sett. Långt från en tredjedel jag har sett, tror jag kanske. Som hon bäddar får han ligga. Sweden, Heaven and Hell. Det är väl också en mer lite fejkad dokumentär om hur fritt sexuellt det var här. Gjordes på 1968 som blev uppmärksammat världen över för mig. Fast det var inte. Nu ska jag se, det här var inte en. Så ser jag här. Vilka var det som hade gjort den här? Jag kommer inte ihåg hur det var. Det var något med. Men hur som helst. Intressant Mondo-film. Kattorna. Jag kanske skulle ha vänt på alla filmerna också. Bellamy. Den såg ni ju en post på i boken jag visade er förut. Och lite omvänt här. Jag sa att ni skulle koppla in till det här bandet. Men det här är ju filmat efter. Wide Open. Också med Kristina Lindberg. De har släppt många med Kristina Lindberg. Den här verkar spännande. Nana. Men det är för att det finns en anime som heter Nana. Som handlar om en rocksångare som blir kär i en tjej. Och den här Jengara, Vilderna vid dödens flod. Också som Mondo film i Afrika, dokumentär grej typ. Där de flår djur och lite allt sånt där. Och den här såg ni, jag hade kommit på, har de släppt nu på precis på Blu-ray där. Mer och kärlekens språk. Den här fina. Mer och kärlekens språk. Sen var det även förresten den. Rymdinvasion i Lappland. Strandhugg i somras. Med en
en ung Stellan Skarsgård. Brev till Inga och Sten. Med bonusfilm Drömsex i 3D. Ja, precis. Det är med 3D-glasögon i här. 3D-brillor medföljer. Och här har vi sen de här jag-trilogin. Jag en kvinna, jag en kvinna två och jag en kvinnas dotter som har en fin... Det var det fint på sidan så där. Fin bild. Jag en kvinna... Väldigt fina omslag här på de här. Jag en kvinna två. Jag en kvinnas dotter. Låter konstigt att säga så, men ja. Vill så gärna tro Love is not a game med musik av Bob Marley and Johnny Nash. Och soundtracket är med på den här utgåvan. Nice faktiskt. Det blir fullt här. Och den här såg ni också i boken. Molly, familjeflickan. Nyckelhållet. Marie Ek. Orre. Och det här. Hon dansade en sommar som blev helt... hela världen blev helt så här. What? Vad gör hon där borta i Sverige? Sen är det numera de här... Kärlekens språk som var där. Som precis har släppt. Och kyrkoherden. Jag får möta kyrkoherden på någon annan nordisk film eller något som heter ut. Jag kommer inte ihåg vilken är som har... Jag får mig att jag såg den någonstans. Och sen då kan jag visa... Oj, den boken här som du såg. Och det är ju så... Visa lite till dig. Det är så fint. Det är så stora bilder också. Lite... Ja. Made in Sweden. Riktigt fin bok helt enkelt. Så det var det. Vi klipper nog inte tillbaka till studien för att jag har inte det här längre. Jag är hemma hos mig nu. Ni får höra så bra. Och köp den här boken.